Sådär, då ska vi ta och titta då. För att beräkna priset på monterade bilder behöver personalen en formel där längd och bredd ingår. I priset ska ingå målarduk med tryck, ram, kostnad för montering, hjälp att göra en sådan formel. Så då kan vi tänka oss att det här längden här. Den kallar vi bara för L istället för vi säger att den är 50. Och Bredden här, den kallar vi för B. Så, Så då tittar vi på hur kan vi ställa upp den här formen då. Så om vi tänker oss att kostnaden kostnad, blir då Sådär. Och Då kan vi titta på rampriset eller ramen. Sådär. Den var ju då den längden adderat med den, adderat med den, adderat med den gånger 0,45. Så Det blir ju då längden som jag kallar för L plus. Vi kan skriva omkretsen här först. Man behöver inte skriva alla de här stegen och vara tydlig men ibland så kan det underlätta om man gör så här. Så Vi tittar på omkretsen. Så Man kan ju utgå ifrån hur man räknade för A då. istället för de här siffrorna 50 och 40. Så Varje gång 50 dyker upp så byter man ut det mot L. Och varje gång 40 dyker upp så bygger, byter man ut det mot B och så skriver man det här. Så Då fick jag ju B plus den där. Det var, förlåt, det var längden först vi började med. Tror jag. Vi började med den. så Det var längden plus bredden. B plus längden här L plus bredden där B. Så det här är detsamma som 2 L adderat med 2 B. Och så sen så fick vi då kostnaden för ramen. Sådär. Och då fick vi den här 2 L plus 2B, det här värdet som vi fick för omkretsen som nu ser ut så där gånger 0,45. Sen ser vi då för bilden här då. Och då räknade jag arian. Och Då var det längden L gånger B. Sen för kostnaden för att få den här bilden då blir då längden gånger bredden Gånger 0,12 Det var ju så jag skrev där Okej okay. och så sen arbete För Montering Den var ju då 169 kronor. Så om jag då skriver det här då så kostnaden Lika med då. Då ska vi se. Då tar jag priset för ramen. Då blir det eh, parentes 2L plus 2B gånger 0,45 adderat med kostnaden för att få bilden, längden gånger bredden gånger 0,45 12. och så sen arbetet är för monteringen plus 169. Så här har vi då formel sambandet för att beräkna ut priset för de här monterade bilderna. Och så skriver man så här där. L är lika med längden. Och B är lika med bredden. Så därför Man måste tala om vad L och B står för också. Så här har jag sambandet som ger den här formeln. Då.